Det här är bara... Sådär, välkommen till Kobdalis för finalen i SSS Nordic. Normalt sett sitter jag ju i, som kartläsare eller bakom kameran, men... Och jag till... brukar stå vid sidan av och bara peppa. Ja. För jag är rädd för det här. Men till den här tävlingen så fick jag ett erbjudande att låna en bil av Marcus Eliasson på ett villkor att Sissi åker. Så... Och jag övertalade min flickvän att som är jätteåkrädd att åka nu finalen upp en skidbacke, ner för en ravin, rallyslinga. Ja, det ska bli spännande. Mm. Hur känner du? Det känns faktiskt inte alls bra, om jag ska vara helt ärlig. Så känns det rent utav skit, men ja, nu har jag ju sagt ja. Så nu är det bara att sätta sig och göra det här, ja. Antar jag. Så vi ger oss ut nu på mastervarvet. Vi måste kasta oss i bilarna och göra oss redo. Men jag tror det blir en grym final. Vi ska bara se oss ta oss fram. Och överlever. Det är bara du blundar. Så. Nej, det blir nog. Känns ju ändå som att det kommer att gå lite tungt och vara lite löst här uppe. Så det blir roligt att köra tid på det här. Nej, den är helt grym. Det är lite jobbigt med snön bara. Och lite svårt att se lite snöblind. Annars så är det ju, spåren är helt otrolig. Vilken jävla, den har allt liksom. Is, snabbt, tajt. Nej, den var grym. Riktigt bra. Här har de fått till. Ser du? Nu kör vi efter SS1. SS2 kommer bli ännu bättre. Kör hårt alla. Att det är tufft på vintern att få till en bra bana som ska hålla 100 körningar. Men de flesta tycker att den är riktigt rolig. Sen att man får ändra på saker eftersom det kommer snö och det ska vara säkert, det får man ju liksom acceptera. För det är ju det viktigaste att alla tar sig hem. Eller vad tror du om finalen? Du ligger ju fortfarande i ledning. Ja, jag kommer aldrig vinna. Jag kör för dåligt. Nej, jag vet, det har inte släppt. Det var men sen mitten på säsongen där när jag gjorde i laxen. Jag vet inte, sitt någon spärr i huvudet. Jag kör fegt, så jag vågar inte. I övrigt, vad tycker du om banan och sådär? Jo, men det är ju fränt att det är mer som rallyaktigt. Det är ganska fränt, tycker jag. Lite bredare och lite snabbare. Det blir lite annars som vi har kört förut när det har varit mer tajt och träd och sådär. Nu är det lite mer... Så det är faktiskt kul att det går lite fortare. Vad säger du om säsongen som helhet och fram till nu och finalen? Jo, men att så varje tävling så man märker ju att varje tävling så satsar de hårt och blir bara bättre och bättre. De klickar ju bättre och bättre varje tävling för allting, både med banor och sociala medier och publik och allting. Så
Jag tror att det är på rätt väg. Mm. Kobdalis SXS, första gången. Ja, första gången vi sitter i en bil, kör. Men det går bra ändå. Vi ändå, vad kränkte vi? 8:e plats och sen var vi på tredje. Sista, tredje hit nu vi gjort är på det fjärde. Fjärde plats. Vi har en fjärde i totalen också, så att vi kan ju nagga oss upp på en pallplats. Vi måste ha en 5 sekunder nu, då har vi pallplats. Så att vi hoppas. Hur känns det jämfört med skoterkörningen då? Ja, det är ju en liten differens att hålla på med det här. Det är lite hetsigt. Ja. Det är mycket hets i bilen. Sjukt roligt och välarrangerad tävling. Och det här med ett hästjobb också. Vad tycker du om banan? Riktigt kul. Fort går det. Sjukt rolig bana. Det är snabbt där ute. Det blir nästan bara roligare och roligare. Stökigare. Större och större. Ja. Ja, den är riktigt rolig. Faktiskt, de har gjort ett bra jobb. Hur ska ni göra med SS4? Blir det liksom att ladda fullt då? Ja, då blir det ju... Nej, det är fjärde sista. Det är ju all in. Bära eller brist, ska jag säga. Jag har pallplats idag, det är ju all in. Hej Lina, hur känns det nu? Ja, efter att ha kört några tävlingar till. Det går fortfarande för sakta, men jag har väldigt kul. Ja. Och det är ändå det viktiga för mig nu. Vad tycker du om den här banan då? Jättekul faktiskt. Och, ja, men först hade jag lite problem där imma åt och sådär, men nu de andra två kände det var jättekul. Ja, ja men roligt. Vad tycker du är mest utmanande med den? Ja, men det är ju det här när man, alltså, man inte är 100% säker hur banan går, och så går det ganska snabbt på vissa partier. Ja. Och då blir jag lite för avvaktande, att jag hellre vill vara lite säker. Ja. Och det är där jag måste lära mig att ladda lite mer. Men nu har du ju haft 3 försök på att köra samma håll, så nu borde du komma ihåg till sista. Jag vet, jag ska... Nej, men nu är det bara... Vad tycker du om alltså, säsongen? Du kom ju in lite senare så, men vad tycker du om att köra SXS Nordic? Nej, men jag tycker det är jättekul. Så jag kommer absolut göra en hel satsning nästa år. Så får man ge det en chans och så får man se vars det slutar. Men man vill ju ändå. Jag har ändå varit bäst på en annan sport, och då är det svårt att bara släppa det. Men jag försöker verkligen göra det och bara ha roligt. För ja. Då brukar resultaten komma. Ja, men det är ju roliga tävlingar och det är ju som ett roligt gäng tycker jag runt hela alltihop. Så att det är alltså, jättekul final verkligen. Jo, men jag har lärt känna jättemycket folk i sommar, de här tävlingarna jag varit på. Jag tycker det är en himla gemenskap och det tycker jag är kul, och man känner sig jättevälkommen. Mm. Ja, men roligt. Ja, men då är ju bara ladda fullt nu sista, fjärde. Ja, du med. Jag ska göra det. Ja. Det är mitt första år som förare. Jag åkte de första fredagen med Grant som kartläsare. Och sen hoppade vi i tunna och köpte egen bil. Men, ja, jag tycker det är jävligt roligt allting. Det är ju en jävligt häftig serie. Och just det här, alla olika underlag. Vi kör crossbana, vi kör helt offroad. Ja, men det har varit jättehäftig bana. Jag gillar ju, jag kom ju från rally från början. Så det påminner ju lite om det. Sen blir det ju rough. Det har ju varit ett par riktiga jämnare. Var det sträcka 3? Då sa vi det när vi kom till mål. Det är ju fan att vi inte har en GoPro, för det händer precis allt. Då kom vi inne på det där dåliga efter isen. Och så var det sånt jävla genomslag. Och precis innan där, då sa Alfred, sonen då, och kollade så här. Där ligger en ledderramp. Och bara, boom, sådär. Då kom våran farandes. Ja, nu kommer våran, sa han då. Och fick fart i den. Så han satt och höll den liksom. Bara kör fastän jag har den, sa han då. Och sen åkte sladden nu, så det slocknade då. Men vi fick ju, så vi drar om fästena bara. Så jag får den till SS4. Ja, men snyggt. Det gäller att improvisera. Ja, men det var... Men som sagt, en kamera där skulle man haft. Det var en sån där klockan grej man skulle haft med sig. Ja. Du kan vinna hela mästerskapet med en tävling mindre kört. Det vore helt sjukt. Jag tror jag måste gå på dass en gång innan sista hit här. Det här var jättekul. Det har gått svinbra idag och pushar lite mer nu. Nu ska man ju få grejerna att hålla sista
sista heatet här. Det är det som är konstigt. Och den blir värre och värre. Ja, den börjar vara stökig. Så du kommer att köra allt, det vet jag ju. Sista. Ja, jag sa ju redan från början innan vi kom hit att antingen så ligger jag i helvetes långt ut i skogen eller så har jag en första placering. Ja. Och här är det ungefär så jag har laddat upp för mig själv. Liksom. Ja. Jag kommer att trycka idag. Ja, det blir spännande. Lycka till för sista. Tack så mycket. Så hoppas att vi pratas vid med en första placering nästa. Jag hoppas inte jag ligger i skogen och får hälsa på mig här då. Nej, precis. Ja. Trysch. Ja, vad ska man säga, Konrad? Ja, gick bra idag. Ja, gick bra idag. Tre priser, så det var jävligt kul. Det blir en bastu på det här. Vad säger ni om säsongen? Ja, men vi har det var lite upp och ner ändå. Alltså, det var ju två tävlingar i Tierp som vi inte alls tyckte om. Då gjorde vi inte bra ifrån oss. Men annars har vi stått på pall. Nu avslutar starkt. Ja, det var jävligt kul att få behålla den här tredje positionen också. Ja. Jag kom i mål varenda sträcka hela säsongen. Ja, inte en bruten sträcka. Vad säger ni som om SXS, alltså säsong två som... Men jävligt bra, bättre. Det är, man förstår ju också, det är bättre än första säsongen eftersom att det var första någonsin. Mm. Och den här serien har ju så stor potential också. Det är ju, vi är ju redan nu jävligt många förare och det är ju bra förare och bra sammanhållning. Och det är ju superkul allting. Bra utveckling, säsong två. Och blandade banor som det här, det är ju inte likt någonting. Alltså, det är skitkul. Så vi syns i Östersund då? Det gör vi. Två månader börjar vi på igen. Ja, precis. Nej, men... Nej, vad fan. Det är ändå kul att första säsongen ändå står på pallen i totalen. Så... Kände ändå rätt nöjd. Jo, men det är jag. Sen då att tjejens kartläsare, det är ju främt. Så att... Det blir bra. Det syns säkert i Östersund då. Ja, men det är det kanske vi gör. Avsluta säsongen på pallen, det är ju första pallplatsen för i år. Så... Det har inte varit lika lyckat som förra eller? Nej, men precis. Vi har väl kört bort oss i några race och sånt. Men idag satte väl sig lite bättre, så vi är nöjda med dagens insats. Hur skulle du jämföra alltså första säsongen mot den här, jag förstår, alltså som arrangemang, jag förstår ju att det är lite svårt nu när man vinner första säsongen att... Jo, men precis så är det ju, men första säsongen var det lite så här, alla kom in, jag hade ingen aning hur det fungerade eller någonting, och då var vi i framkant. Vi har väl halkat efter lite nu när alla har fått upp lite, men vi har mycket att jobba på nu om vi ska köra nästa år, så... Äter tillbaka. Precis, så vi är starka nu. Ja. Men vad tycker du om hela säsongen då? Vi har haft jätteroligt hela året faktiskt, så att jag är helt nöjd. Det blir ju som bara, det blir som roligare och roligare och bättre på varje tävling. Det är 100%. Jag ser jättemycket fram emot första tävlingen. Hemmaplan för dig? Jajamän, två månader. Så att nu ska jag hem och serva och skruva och träna lite grann. Jag var dålig på att träna. Man är ju som ett lag hela tiden, både förare och kartläsare, men sen när man får bygga ihop ett team med mekaniker och allting, och liksom ett helt gäng som reser till varje tävling, det blir ju jävla bra. Nej, vi har haft skitkul. Vi är nog lite jävelsladdade redan på nästa säsong. Och det blir kort vila. Ja. Det blir det, men det ska vi nog lösa. Va? Den här klunken kommer kännas så jävla bra. Oskar sa precis, ja men jag orkar ta fram kameran.
var väl våran kommentar, nej men det är ju ofta vi vinner allt med en mindre ja, kört. Det är ju ändå så här, ja, ja, skit jag plockar fram kameran. Ja. Det här händer ju imorgon. Spara inte alltså, det här minnet. Nej. Kommer in i juni. Kör en tävling mindre och lyckas ta hem allt. Ja, det är helt underbart. Jag vet inte fan vad som hände egentligen. Alltså. Nej, men jag, tydligen så har jag ju ändå hållit full gas. Ja. Jag fattar och åkit backen. Det är, han har ju aldrig varit kartläsare heller. Och sen har ju en jävla tur vi har haft. Jim som har roddat alltid. För annars hade jag tagit iväg till tävlingen. Jag sa det åt dig tidigare. Så här, det är antingen att vi kommer för sent till starterna. Eller så är vi i först. Det är som ingenting mitt emellan. Så vi har mycket att jobba på där med allt runt omkring och hitta i tid och sånt där. Men det känns ändå som att vi har hittat en bra fart och inte så jävla mycket hubba bubba. Nej, exakt. Ja. Men jag säger det är ju som Uffe sa också, att när jag var sent i starten, det är väl typiskt för Mad Performance, men som team så det är vi ju ändå snabbast. Där ja, där det verkligen gäller. Ja, så då spelar inte så stor roll. Så. Ja, men man måste ju så få en fin helhetsbild och man gör ju det tillsammans och då är man sent tillsammans. Ja, men vad tycker ni om arrangemanget som sådant? Ja, helt underbart. Davve och hela David Ölund och hela SXS Nordic har ju gjort ett fantastiskt fint arrangemang här tycker jag. Ja, ett riktigt bra event här i Kongo. Ja, och så var det en lite längre bansträckning. Det har gått snabbt. Man har fått stifta idag, det är ju kul. Så, nej, jag tyckte om tävlingen. Ja. Och säsongen, hela tävlingen, alla tävlingar, ja, väldigt fan. Varierande, ja, snabb bra. På allt. Ja, men så roligt att serien växer. Ja. Och liksom att få mycket publicitet. Det känns kul. Mm. Det var skönt. Det var en nagelbitare på slutet där. Det var ju så säga om Adam skrutt. Och till sist hade du som allt egna händer. Teammästerskapet kände vi oss som trygga i att vi skulle bara få dig och David i mål så skulle väl hålla, men jag såg Jim mådde dåligt, alltså jävlar. Det var riktigt tungt där, SS3, SS4 idag, då var jag riktigt nervös. Och så försöka hålla ihop det, inte visa det heller. Nej, du visar ju inte någon i det. Så du bet ihop som sa. Ja, bra, jag bet ihop på riktigt. Ja. Men så fort jag lämnade er, då gick jag typ och satt mig och bara hade ont i magen. Ja. Men vi avslutar väl så här med att vi är jävligt nöjda, jävligt glad. Jättenöjd. Och vi bär undan lite pokaler och så får vi till baren. Ja, och så till baren. Tror ni att vi får med oss alla det här? Vi ska ha haft en traxter så vi får plats med allt. Kung. Come you think that I still owe you anything more than pain, more than the pouring rain? How can there be more to explain? No, I won't go down the drain, 'cause I was there too, always so true, always so blind. We were born restless minds, incompatible different sides, so we had to all night.